Snart är det fika men först ska jag prata lite grann. Eh, <hör> hej alla i rummet, hej alla på Youtube. Eh, jag heter Martin Lexelius och jag kommer från en liten eh, digital byrå i Stockholm som heter Authority, eh, trots min skånska dialekt. Då. Jag har 20 minuter på mig att lära er allt om digitala tillgängliga gränssnitt. Eh, <hör> Jag är frontend alltså frontendutvecklare och vad menar jag när jag säger Frontend? Frontend är alltså det som presenteras för användaren, alltså texter, och knappar och bilder och allt sånt. Och det leder ju in på då, eh, gränssnitt. Och eh, <coughs> eh, Gränssnitt, med ett annat ord, det är UI, det är samma sak. Och även om jag inte är UI-designer så, så bygger jag ju UI. Så jag kommer i kontakt med sådana här frågor ganska mycket. Och gränssnitt fick vi inte vi med internet, utan det kom ju långt tidigare. Eh, och här är lite bilder då på en gammal telefon och en fjärrkontroll och lite andra fysiska exempel på, på kontroller. Och så fort en människa ska interagera med någon slags teknik så krävs ett gränssnitt för det. Det är inte nytt. Så oavsett om du ska tända lampan, eller sätta på ugnen eller höja volymen, vad som helst, så krävs det att vi interagerar med någon slags gränssnitt. Eller starta en mikro, vilket jag alltid har problem med tydligen. Jag fattar aldrig hur man ska få igång. Just det. Jag tycker om att liksom nörda in på ett litet område när jag pratar. Jag har svårt att prata stort och brett, så jag har valt ut ett ämne för idag och det är eh, knappar. det. ska vi se. Eh, just det. Och Innan vi tar nästa bild så skulle jag vilja be er fundera lite på... Eh, ta fem sekunder, det kan man göra på Youtube också, ta fem sekunder och fundera på vilka krav tycker du själv är rimligt att ställa på en fysisk knapp? eller ett reglage som du stöter på i din vardag. Det finns ju då en massa, så att säga, riktlinjer för sånt, men lite förenklat kan man säga att det ska vara möjligt att uppfatta knappen, man ska kunna förstå vad den gör, jag ska kunna aktivera den, förstå hur jag aktiverar den, sen kunna göra det faktiskt. Eh, och sen ska man få då en återkoppling. Och när det gäller då de här olika rubrikerna så, eh, alltså att kunna uppfatta den, det, det är, liksom, är den tydligt markerad? Eh, kan jag se den? Kan jag känna den? Det kan ju inte känna taktilt på internet, men det här är fysiska exempel nu. Uh, aktivera den, jag ska förstå hur man gör det. Och sen återkoppling, kanske man inte tänker lika mycket på, men hur vet jag att det funkade? Det jag ville göra, det blev som jag ville. Så om vi tar ett exempel med en lampknapp i det här rummet, hur vet jag att den knappen gjorde sitt jobb? Jo, det blev ljust i rummet. Det är en återkoppling på vad precis jag gjorde då. Om du, har, om du kör bil och uh, har en sån här blinkers, hur vet jag att nu blinkar det på utsidan av bilen? Jo, för det finns en liten pil som blinkar till dig inne i bilen och sen så hör man ett ljud också. Det är återkopplingen och det här kommer jag tillbaks till. För att eh, sen kom internet och eh, surprise, alla de här kraven gäller ju också på internet. Det är så min segway är in på detta. Eh, vill jag vill först visa ett exempel på en knapp som jag tyckte var ovanligt eh, konstig. Det här är så eh, foto av min egen dator. Och, eh, om vi börjar då med det här att man ska kunna hitta och uppfatta en knapp. Den här knappen eh, startar och stänger av min dator. Alltså den här knappen, Alltså den knappen som inte har någonting alls på sig, som är helt tom. Ingen symbol, ingen text, ingenting. Det var mest slumpen, att jag testar, vad händer nu då? Jag trodde först att det var bara en plastbit, en utfyllnad på tangentbordet. Och jag ska ta ett exempel till. Sen när man har hittat knappen så ska man förstå den. Och det här är ett litet skämt som finns på Reddit. Man ser ett reglag inuti en bil med någon slags ventilationsknapp, och då är texten är “The air vents in my car have two settings, e or bacon”, eh, där den ena symbolen ser verkligen ut som ett kuvert, och den andra ser verkligen ut som något vågigt bacon. Jag vet inte, eh, det kan man bara undra och testa sig fram på. Och det här är en utmaning med produkter som säljs i hela världen, där man inte har råd att liksom översätta texter till alla språk och måste förlita sig på symboler och ikoner. Uh, symboler och ikoner är ett jättestort och intressant uh, spännande område som man skulle kunna prata mycket mer om, men jag gör inte det nu. Nästa exempel är då när man ringer på sin iPhone och man får ett inkommande samtal. Och jag är nog inte den enda som får total förlamning. Jag, alltså jag får de här olika cirklarna, olika färger som överloppar varandra. Jag fattar absolut inte vad jag ska göra, så jag bara hehehe, jag låtsas som ingenting. Just det, det var kul att det nämndes tivoli tidigare, för det finns ju en väldigt vanlig sak på webbplatser som heter just karuseller. Och de som känner mig vet vad jag tycker om det, det ska vi inte fastna i just nu. Jag skulle kunna visa massa såna här roliga exempel då, men vi går vidare och pratar mer om ämnet för dagen, som är då knappar på internet. Och det kryllar ju av knappar överallt, och de finns i alla varianter om man kan tänka sig. Men jag har valt ut en eh, särskild eh, knapp för, för, för idag. Liksom. Och det är köpknappen. För det känns ju som en eh, viktig knapp, eh, känns ju som en relevant knapp eh, för e-handel. För, för e -handel. Eh, det är liksom hela grejen, funkar inte den så eh, ja, då går det inte. Eh, så jag har med mig då tre exempel från verkligheten som jag har hittat. Jag kommer återknyta till de kraven som jag pratade om tidigare, alltså visa problemet men sen också något förslag på en lösning. Då. Eh, och det är anonyma exempel så vi inte är här för att hänga ut någon. Eh, vi hoppar rakt in i, i första, som är den magiska knappen. Eh, då ska vi se Så, så vi har en köpknapp. Eh, jag kallar detta för den magiska knappen, eh, för att när du trycker på den så försvinner den, som ett magiskt trick. Och istället visas en plus och en minus-variant, och någon siffra emellan. Så här. Eh, och det är ju ett problem, då för då vet jag inte, har jag precis köpt någonting eller har inte köpt någonting? Eh, ska jag välja anta nu eller ska jag uppdatera Alltså jag blir bara förvirrad av det här. Men det är inte det största problemet med den här Eh, knappen, för att det är att man kan inte nå den med tangentbord. Och det snodde du lite med Per, men det är ingen fara. Alltså lite som Per sa, man ska kunna nå allting med tangentbord. Det är en sån här grundgrej i digital tillgänglighet. Allt man kan göra med mus ska man kunna göra med tangentbord. För att du kanske saknar fingrar eller händer eller har en sjukdom eller eh, har bara jätteont för stunden och så och så vidare. Det är också vanligt att blinda människor använder tangentbord hela tiden. Och det betyder att den är där men du kan inte nå den. Det är som att fånga luft. Det här har då hänt för att den är kodad fel. Den är kodad som en div heter det på kodspråk. Det är en knapp och då finns det ett färdigt element för det som borde användas som heter button. Jätteenkel lösning. Men samtidigt, eh, ingen eh, skugga över utvecklaren, för designen var kanske så svår att det gick inte att bygga med en eh, button. Men sen ska det falla skugga över utvecklaren, för då ska man också ifrågasätta design och säga jag kan inte bygga det här. Designen är för konstig, det går inte att göra med tillgänglig kod. Men det är lite från person till person, eh, hur, hur villig man är att ta sådana diskussioner. Eh, summa om ingen kan köpa någonsin någonting med bara ett på den sajten. Eh, exempel två heter den anonyma knappen. Så vi har en köpknapp igen. Eh, men det är inte bara en köpknapp utan det är ju då många. Det här är ju då en eh, på webshop som säljer Verktyg. Och det är bra. Eh, <laughs> Men om du inte kan se det med dina ögon så kan upplevelsen bli en helt annan. Om du ser jättedåligt eller inte ser alls så måste du ha hjälpmedel för att ta dig runt på internet. Eh, hand upp hur många som känner sig bekväma och förstår vad jag menar med hjälpmedel. Det är rätt många, det är nästan halva rummet. Det är jättebra. Eh, det är en helt annan upplevelse att använda hjälpmedel för att ta sig, ta sig runt på internet, och eh, det blir liksom en helt annan skärning på hur man tar till sig innehåll. Det kan då bli länkar för sig, eh, rubriker för sig, eh, knappar för sig. Eh, och då det här, Så här kan det se ut, men det finns många hjälpmedel, eh, och det här är bara ett, en av många varianter då, så att det presenteras eh, en, liksom en hierarki eller en lista över allt som finns eh, på sajten, eh, fast ja, per kategori. Och Den här webbshoppen som vi precis såg kommer att bli så här att det är bara en massa köpknappar som heter exakt likadant. Hur ska jag då kunna veta vilken produkt jag köper? Jättesvårt. Eh, så lite sammanfattning då. Problemet är att alla köpknappar heter likadant. Och Det är ju då för att det finns ingen koppling mellan själva köpknappen och produkten du är på. Det kan man också åtgärda med kod genom att göra en maskinell koppling mellan den där knappen och den rubriken. Och Det är inte svårt om man vet eh, hur man gör. Det är något som heter aria och eh, Så att säga det, det kostar inget extra det tar ingen prestanda och, och det är inte alls eh, eh, svårt om man vet hur man gör och tänker på sånt. Så istället för köp, knapp, så blir det köp, hammare, knapp, vilket då är allt man behöver för att köpa produkten. Nu kommer vi in på min tredje som heter den tysta knappen. Och det sista exemplet, så vi har en köpknapp, <laughs> Den här gången är det en, en annan typ av shop som säljer väskor. Och då ser man, oh! Det var, det var en snygg ryggsäck, den måste jag absolut ha, den vill jag köpa. Så jag trycker på köp på den. Och ett vanligt mönster för återkoppling är ju vadå? Jo, uppe i hörnet någonstans så brukar det dyka upp en liten plupp, en liten en liten boll såhär i hörnet. Eh, så återkopplingen är någon annanstans än, än där du är. Där är återkopplingen. Och, eh, jag vill föra fram två problem här. Eh, så dels eh, som, som Per var inne på också, att har du en synskada så är det vanligt att man zoomar in stort för att kunna läsa texter. Det kan vara 200 400 jättestort och då försvinner saker utanför bild. Så när du har köpt den där så är återkopplingen en annanstans utanför bild. Det var problem ett. Problem två är att oavsett om det är boll eller något annat som glider in i hörnet så är det så att personer som använder hjälpmedel får ingen återkoppling alls. Så du trycker på köpknappen och vad händer då? Jo, det är helt tyst. Köpte jag precis en ryggsäck? Jag vet inte. Det är kanske fel på hemsidan, jag kanske tryckte fel på knappen, jag testar igen. Och sen vips så har du köpt två ryggsäckar. Det här är jättevanligt, supervanligt, nästan överallt om jag går in i tittar så är det så. Eh, återigen en sammanfattning då. Problem 1, svag visuell återkoppling, långt ifrån där du höll på. Eh, jag är ingen designer som sagt, men det kan ligga någon slags eh, återkoppling även där du är. Och nummer 2, ingen återkoppling med ljud. För att det inte är så, för man har inte tänkt på det, det är inte kravat så. Återigen, ganska lätt att lösa. Den här bollen kan man sätta en liten bevakning på, så när någonting förändras i den bollen så blir det en automatisk uppläsning med ljud till hjälpmedel. Vad är då en rimlig återkoppling? Du trycker på köp, den säger ett vad är återkopplingen? Ett. Eller ska man säga en produkt finns nu i varukorgen? Två produkter finns nu i varukorgen. Du trycker på köp, två. Det är, jätte, det är också helt obegripligt, så får man tänka på det också. Okej, okay, det var mina <laughs> tre exempel. <Så, skratt> Ursäkta, jag är lite nervös. Eftersom jag nu är utvecklare så blir det mitt perspektiv på det här kan man säga. Men bara för den skull får inte ni missförstå det här ämnet. Liksom. Och så går ni hem och säger ja äh, jag var på konferens idag jag hörde att tillgänglighet är sånt som utvecklarna fixar, det, de kodar lite grejer så blir allting bra, det är inte mitt problem. Utan det här är ett stort och brett ämne som innefattar allt möjligt. Det är design, färger, typografi, rubriker, textning, videos, allt, allt, allt jättebrett. Men självklart behöver man ha duktiga utvecklare. Och den här utvecklaren är jätteduktig, det kan man se för hans kod det är liksom på baksidan av skärmen. Det var AI som gjorde den här bilden till mig så jag tyckte det var väldigt roligt. Så han, det var inte dåligt. Där ligger man i lä, liksom. eh, Så Ni har precis sett ett mini-mini-fönster mini, mini, mini fönster, vad det kan innebära med tillgängliga digitala gränssnitt. Här är mina tre grejer. Förstå det att det funkar inte att ha en person som är ansvarig. Det är inte hållbart. En person kan inte komma ihåg allting eh, och krava allting och testa allting. Utan man måste hjälpas åt. Det är en lagspot, så är det bra. Nummer två. ha inte sån gammaldags överlämning, där någon hittar på krav, någon ritar dem och sen lämnar man över till utveckling och så ska någon bara bygga det. Utan prata ihop er före ni bygger, ni vinner så mycket tid på det, jag garanterar det. 100%. Jag har så många egna exempel på sånt. Ta in allas perspektiv. Så kommer man på, just det, just det. Just det. Så och nummer tre. Utvecklare är inte användare. Eh, projektledare är inte användare. Och här kommer den stora chocken, beställare är inte heller användare. Utan man, man ska testa med riktiga användare. Klyscha, med det är sant. Man får in grejer som verkligen, svart på bitt. oh shit, de klarar inte, klarar inte det här ju. De begriper inte. Eh, och då vill jag tipsa om en rolig sajt som heter theuserismymom.com och det är alltså en utvecklare som tillsammans med sin mamma erbjuder en tjänst där man kan anlita en, en snäll och helt vanlig tant eh, som, som kollar på din webb och hon kan då berätta vad hon tycker, var hon fastnar, vad hon inte begriper och eh, vad som är svårt för henne. Jätteroligt. Och eh, jag tror att det var nog allt för mig. Så tack så mycket för den här tiden som jag fick. Tack Tack så jättemycket Martin.